1, 2, 3, andra tennisbjud här. Det vore lite bra. Och Gärdsås, det är varann kort och dagar Bergsjön. Det är ett fint ställe. Kyrsgatan var jag nog igen. Och så Jöger, Finnvalla, Svenska, skit. Ha det bra. Våren kommer snart. Ta-da-da-da-da. Det är sådana bilder kan jag ta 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 ta. En bro där, men jag var där. Där. Hopp.